Var det dags för brudgummens mamma att hålla tal? Så varsågod Maria. Ja. Tackar. Jag vill ju säga ett par ord till brudparet. Det är ju min älskade son som nu gifter sig Per idag med Nettan. Och det kom ju lite oväntat faktiskt, för att Per hade ju sällskap med en annan flicka tidigare. Ja, som ofta var hemma hos Helen och mig, även att du var där. Så brukade hon komma, Louise, hem till oss och ta ett glas vin ibland, ja. Och dricka kaffe och så. Men nu blev det som det blev. Vi saknar ju Louise lite grann. Ni hade ju samma intressen. Ja. Och, ja, hon var ju advokat och ni hade väl samma utbildning och så. Nu blir det lite annorlunda och vi har ju inte hunnit träffat så mycket heller, Nettan. Det har blivit så, det gick så fort och ni behöver ju er tid tillsammans. Mm. För ni kan få komma från lite olika kretsar också. Ni måste lära känna varandras nya liv. Mm. Och det ska bli så spännande att få lära känna familjen här. Och vi glädjer oss så, visst gör vi Helen? Jaha, och detta. Så jag vill väl bara att vi höjer våra glas. Ja, och säger grattis till Per och Nettan. Grattis, grattis. Skål allesammans. Skål, skål. Good girls galore, so I'm going up call. Till I fuck up your dog, no, till I fuck up the law. Cause I'm mean and I'm raw, I'm mean and I'm raw. Good girls galore, so I'm going up call. Till I fuck up the floor, no, till I fuck up the law. Cause I'm mean and I'm raw, I'm mean and I'm raw. Boys, you better mamela, I'm a ninja, Mike Casella. Boys, you better mamela, I'm a ninja, Mike Casella. Petty shooting, petty camera, I'm a ninja, Mike Casella. Petty shooting, petty camera, I'm a ninja, Mike Casella. Taking it slow, I'm walking on snow. There's a current to blow, I got money to blow. I got visas for shows, that I'm running the show. Taking it slow, I'm walking on snow. There's a current to blow, I got money to blow. I got visas for shows, that I'm running the show. Det är alkoholfritt. Va? Fy fan. Ja, nej, jag trodde att det var slut på ägg för flera år sedan, men det var det tydligen inte. Ska du behålla ungjäveln? Jag vet ju. Vadå inte vet? Ja, men... Men jag vet inte. Men sen när har du bara blivit tveksam om det? Vi har blivit det. Vi ska ju inte ha något barn. Det har vi ju sagt. Nej, men... Nu... Har vi inte sagt det? Jo, det har vi ja, sagt. Men se mig i ögonen när jag pratar. Men det är en annan... Håll på att fly hela men tiden. Men det är en annan sak nu. Jaså. Än när vi sa. Än när vi sa. Ja, just det. Och jag har ju inga barn. Men det kanske är en helt annan sak. Du kanske är en annan människa.
Fast det behöver du ju inte ha. Nej, jag behöver inte ha. Nej, men du behöver ha. Nej, men gud, du kan inte bli lycklig. Du är inte en riktig kvinna. Man är inte en riktig kvinna om man inte har ursäkta barn. Mig. Det ska du, ursäkta mig. Jag har inte sagt det. Nej, jag har inte sagt något om riktiga kvinnor. Nej, men du har varit ett jäkla hysch och pyscha. Jag har ju märkt hela tiden. Tänk, vad är det med henne? Varför gör hon så här hela tiden? Jag beter mig. Och börja böla nu också. Se mig i ögonen, säg, är det jag som beter mig? Det är du som har svikit mig. Så jag håller på att hytta. Håller på hela dagen. Vet att här, vilken jäkla vecka, månad eller år är det? Snälla! Nej, jag är inte snäll. Nej, du är uppenbarligen inte. Nej. Men du kan ju lyssna på vad fan jag vill säga. Ja, vad har du att säga? Jag vill inte vara säker på det här. Jag vill för fan inte veta om jag vill det här. Nej. Men det finns ett helt jävla sällskap där ute. Som jag är det. Du sa alldeles nyss och sa att de var ganska konstiga. Vi får prata med sen. Jaha! Nej, men de är tydligen lite viktigare. Snälla! Men gud, svärfar som du har snackat skit om förr. Han är tydligen viktigare än din bästa vän, ever. Den enda som bryr sig om det. Better watch it from my bedside. I mean to save you from your festive. Then I can tell you where the rest is. Sick in my stomach and my black top. And you don't know which type of we are. I call you on the telephone. And it's on speakers on. I think I'm in silicone. Can you phone? Quicker in a fast lane. Jump over your next band. Show me what your ass been. Look who was a has-been. Hello. Look who was a has-been. Alla här ser att du inte mår bra. Hur gammal är den här killen? 25. Och är du svartsjuk eller? Nej, han skulle kunna vara ditt barn. Åh, fan. Okay, so
I have a question. Yeah, ask it, don't be shy. Some people out there say that... Say what? You're... Yeah, well, you're nervous. Yeah, no, what? No, I'm not nervous. No. It's just that... They were saying that you're. I just get like that when I'm nervous. When I'm drinking. What? Horny? What? No, horny. Yeah. I'm not horny. Okay. What's the question? It's your boobs. Are they fake? Okay, you mean what? They're great. They're really you mean good. You like silicone? So what? No. What do you mean? Yeah. I guess. You guess? Yeah. They're really good. Yeah. They're awesome. Well, maybe you have to try yourself to find out. You sure? Yeah. I mean, if you're I'm okay with sure. It. Vush. Fattar du mig? Nej. Fattar du mig för att jag är gravid? Nej. Du vill inte vara med mig för att jag är gravid. Du pratar och gifta barn. Läppen, lugna dig lite nu. Inga scener. Ja. För fan vad det Jag vill inte. Jag vill inte ha det här barnet. Nej. Vi fixar det. Jag följer med dig. Det är inga problem. Nu är det Per. Per, men skit i Per. Jag måste berätta för Per. Jag vet inte, kan du ha det bröllopsdag? Jo, jag är snäll. Per. Jag måste prata med dig. Kom. Är du full? Jag vill inte ha barn. Jag måste ta bort det. Vi tar bort det. Nettan, är du full? Jag vill göra abort. Jag vill ta bort och inte behålla det här barnet. Nej. Är du full? Ja. Ja, men vadå, förlåt? Förlåt så mycket, men det är okej till åttonde veckan. Nej, det är inte okej. Jo. Jävla åttonde veckan, det vet du själv. Fan, nej, för jag kan inte vara någons mamma. Sluta nu, jag fattar om du är rädd. Jag fattar om det är... Men jag vill inte ha barn. Sluta nu. Vill du ta bort vårt barn? Ja. Nej. Precis. Vet du vad? Nu går vi härifrån. Nu räcker det för men, du vill ta bort vårt barn, vill du det? Thank you.
Mommy, where is daddy? Mommy.